Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! I trafikmagasinet ikväll, vi testar nya Mercedes C-klass. Vad är egentligen en EU-moppe? 7 eller 17 000 för samma bilförsäkring. Och så tar vi en snabbtitt på nya Citroën Picasso. Ja, nu är vi här igen med en halvtimme fylld av spännande bilnyheter. Och som alltid på din sida mot byråkratiska myndigheter och trilskande företag. Ja, och ikväll så får ni se mer häftiga bilar från Parismässan. Och Staffan hittar vi bland annat bakom ratten på en ny Merca. Ska Mercedes nya C-klass bli den lysande stjärnan i klassen? Eller får Volvo S60 sitta kvar på tronen ett tag till? Vårt test ger raka besked. Nu Bodil, ska du titta. Det här är kanske något för dig och alla andra som åker motorcykel. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn, det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. Ja, vi har väl tänkt mer för prylnissarna, de här bekväma typerna som vill stila lite grann på de, är på de träffarna och vill vara lite värst i stan. Och en rätt rejäl plånbok bör man väl ha? Ja, den bör vara hygglig. Den ligger på 80 000 i en sån här pjäs. Men det är ingenting för en prylnisse. Cykel kostar 200 gott och väl plus lite krimskrams. Så det är helt okej, tror jag. För 80 000 kronor så får man en mycket enkel husvagn i aluminiumplåt. 1,25 bred och 1,20 hög. Ingen vinterisolering och inga tvättmöjligheter. Men har man med sig ett gaskök så kan man i alla fall laga till en varm macka. Smakar okej? Okay. Helt okej. Okay. Det är vad köksutrustning vagnen har att erbjuda. Ja, det är standardutrustning. Gaskök, mackjärn, kaffepanna. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn. Det blir som hemma på natten. Det är lite som kalanka på julafton. Ja, visst är det där. Det gäller att nyttja alla skrymten och vrår och få till en fin dubbelsäng här. Det här är en bekväm säng för två personer. 1,25 gånger 2 meter. Vad tror du om framtiden för vagnen? Ja, det är klart det finns en framtid. Den är väl begränsad, men prylnissar finns ju i alla länder. Så jag menar det här. Skulle man marknadsföra det här rätt, det tror jag säkert. Det finns en lite export också i det här. Men den är ju inte gratis direkt. Nej, det är den inte, men 80 000 inga pengar till prylnissen. Så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för det är man trygg och låst och fri. Ja, vad säger du? Husvagn efter hojen, kan det vara något? Ja, nu har jag sån himla billig MC så jag har nog råd att bo på hotell. Och förresten så tycker jag att det är rätt charmigt med tält också. Mm. Ulf Sellgren i Dorotea, han tror att nästa sommar då ska hans uppfinning få det där stora genombrottet. Av alla brev hit redaktionen så är det en fråga som dyker upp allt oftare. Nämligen, varför ska det kosta en förmögenhet att försäkra sin bil, speciellt om man är yngre? Vi bad Motormännens riksförbund att undersöka bolagens prissättning. Och med resultatet vi fick så ligger ord som ocker och utpressning nära till hands. Eller är det rimligt att en försäkring i ett bolag kostar 10 000 mer än i ett annat? Har vi bil så måste vi enligt lag ha försäkring. Och i den undersökning som Motormännen gjort har man jämfört årspriset på helförsäkring hos 9 olika försäkringsbolag. Vad vi kan konstatera det är ju att det är otroligt stora skillnader beroende på vilken bil man har, hur gammal man är, var man bor och så vidare. Mycket större skillnader nu än kanske någonsin tidigare. Vi ska titta på några exempel från undersökningen. Alla försäkringsbolagen har fått fullständiga uppgifter för att jämförelsen ska bli korrekt. Först är det en Toyota Corolla som ska försäkras. Om du är en 23-årig kvinna boende i Stockholm skiljer det närmare 9 000 kronor per år mellan den billigaste och dyraste premien. Är du man, 35 år, boende i Falun är skillnaden mer än 2 000 kronor per år mellan det billigaste och dyraste alternativet. En annan tämligen vanlig bil vi jämfört är Volvo 740. Där är skillnaden för en 64-årig man boende i en Stockholmsförort
7 500 kronor mellan det billigaste och dyraste försäkringsbolaget. Är du kille på 23 år och bor i Stockholms innerstad? Tror det eller ej, då handlar det om över 22 000 kronors skillnad i årspremie. Hur kan då skillnaderna vara så stora? Bilförsäkringsbranschen avreglerades 1995. Det gamla enhetliga systemet försvann. Nu styr tanken att varje försäkringsgrupp ska bära sina egna kostnader. Och det slår väldigt hårt mot gruppen unga förare som tvingas betala extremt höga premier. Motivet för det är ju helt enkelt att unga människor har en betydligt större skadekostnad än övriga grupper. Är det så att ni helst inte skulle vilja ha unga försäkringstagare? Vi vill väldigt gärna ha unga försäkringstagare, självklart. Men helt självklart är det nog inte. Hos försäkringsbolaget Aktsam till exempel sållas de unga förarna bort. Där får man inte teckna mer än trafikförsäkring om man är under 24 år. Många unga registrerar därför bilen på någon äldre släkting för att komma undan billigare. Jag tycker det är synd om framförallt de unga bilägarna att de hamnar i en situation där de måste betala väldigt, väldigt höga premier. Och ju högre premier man får, desto mer lönar det sig naturligtvis att jämföra de olika bolagens villkor och försöka hitta bolag som är billigare. Finansinspektionen är tillsynsmyndighet över försäkringsbranschen och vi ska höra vad de har att säga om de enorma skillnaderna i pris på bilförsäkringar. Det är viktigt att försäkringstagarna har kännedom om vilka faktorer det är som påverkar premien just för att kunna göra ett rationellt val. Och då har vi ställt det kravet att försäkringsbolagen måste öka informationen till försäkringstagarna. För idag är det inte lätt att bena ut hur försäkringsbolagen räknar fram premierna. Efter avregleringen är det upp till varje bolag att själv avgöra de prispåverkande faktorerna. Landet eller stan, kön, ålder och i storstäderna vilken gata man bor på är faktorer som fått stor betydelse. Och ofta hävdar försäkringsbolagen att vad som påverkar premien är företagshemligheter. Jag tycker att försäkringsbolagen också får ta sitt ansvar att se till att den här prisjämförelsen är möjlig att göra. Ett stort problem som vi har sett och som ökar år från år, det är att jämförbarheten mellan försäkringsbolagen minskar. Så, tills det blir lättare att hitta rätt i försäkringsdjungeln krävs det att man är aktiv. Mitt råd till försäkringstagande är att man kan tjäna väldigt, väldigt mycket pengar. Det blir en bra timpeng på den insats man gör att kolla de olika försäkringsbolagens villkor och kostnader. Med andra ord, att vara trogen sitt gamla försäkringsbolag kan vara en dålig affär. Att vara otrogen kan bli billigare. Först då blir det press på marknaden och vi kan få se billigare premier. Differenser på några hundralappar vore väl förklarligt tycker vi, men skillnader på åtskilliga tusenlappar är svårare att försvara, anser Trafikmagasinet. Enda påtryckningsmedlet är att kolla andra bolag. Du kan tjäna tusenlappar och bolagen tvingas sänka sina priser för att behålla oss som kunder. Och mitt i märkets skriande behov av något nytt så har den då äntligen dykt upp. Duktigt försenad, men kanske ändå inte för sent. Picasso. Picasso, som är det nya millenniets första Citroën-modell, är en så kallad flexibil. Det vill säga en rund och rymlig kombi med en inredning som går att möblera efter behov. Enligt gammal god Citroën-tradition så åker man tyst och mjukt, även om den gashydrauliska fjädringen har fått ge vika för konventionella stötdämpare. Men formgivningen kan man knappast kalla konventionell. Kupén upplevs som stor, luftig och modern med ett undantag, förarmiljön. Digitala instrument var hippt på 80-talet och borde nog ha fått stanna kvar i den tidsepoken. Bättre då med växelspak i panelen där den inte skäl golvutrymme. Baksätet består av tre stolar och bord beredda för dagens lunch eller annat tidsfördriv. Bagagerummet är stort som det är men går att förvandla till ett jättegap. En gimmick är bagagekärran på hjul som sitter infälld i sidan. Största besvikelsen med den här bilen är motorn, som är trött, träig, trist, disharmonisk och allmänt kass.
bensinaren alltså. Den direktinsprutade dieselmaskinen är betydligt bättre, men som alla vet så straffskattas ju dieslarna ut på grumliga grunder här i Sverige. Så kom igen Citroën, ge oss en riktig bensinmotor i väntan på rimligare dieselskatt. Plus för priset, komforten och utrymmena. Minus för bensinmotorn, förarmiljön och sidvindskänsligheten. Normalt så brukar det vara köer hos däckföretagen så här års. Men den milda hösten gör att vi kör vidare på våra sommardäck och däckföretagen, de står utan kunder. Att skifta bilparken från sommar till vinterdäck tar normalt 6-7 veckor. Och nu har vi mindre än 6 veckor kvar till den 1 december då vinterdäckslagen börjar gälla. Risk alltså att alla inte hinner få sina vinterdäck och sommardäck på bilen efter den 1 december. Ja, det kan ju betyda böter. Apropå vinterdäckslagen, glöm allt jag sa i förra programmet om när den gäller. Datumen är från den 1 december till och med den 31 mars och ingenting annat. Krutladdningen i bältesträckaren, ja, den kan utlösa brand. I förra veckan var detta precis vad som hände i en Volvo V70 vid en kollision i Kalmar. Tidigare har samma sak hänt utomlands vid några tillfällen och nu börjar fler och fler höra av sig om rykande och brinnande bältesträckare. Den här typen av bältesträckare finns i Volvo 850 och V70. Från och med S80 är konstruktionen annorlunda. Volvo kommer nu att utreda fenomenet. Har ni hört om Volvo-fantasten Hans Rekestad i Järna? Han har komponerat internetsidan Classic Volvo och där förmedlas bland annat reservdelar och mekartips till likasinnade. Men det här gillar inte Volvo personvagnars ägare Ford som nu stämmer Rekestad på drygt 1 miljon kronor plus rättegångskostnader för varumärkets intrång. Ja, det här upprör många svenskar och nu har även utländsk media fått upp ögonen för stämningen. Och tvisten, ja, den beskrivs knappast i Fords favör. Det hela har utvecklat sig till badwill både för varumärket Volvo och för Ford. Snacka om att bita sig själv i svansen. EU-mopeder har det talats mycket om de senaste åren, men trots att det är 2 år sedan nya mopedklassningen började gälla så råder det ändå stor osäkerhet kring vad en EU-moped egentligen är. En som prövat på oredan är våran Gustav. Den här EU-moppen köpte jag sommar 98. Kul, praktisk, billig, trodde jag. För nu är den varken kul, praktisk eller billig och inte EU-moppe heller. Den är bara olaglig. Sedan den 1 november 1998 finns det 2 mopedklasser i Sverige, klass 1 och klass 2. Klass 1, som också kallas EU-moppe, får gå i max 45 km i timmen, kräver förarbevis och ska ha registreringsskylt. Klass 2 får gå i max 25 km i timmen och man behöver bara vara 15 för att köra den. De gamla 30-mopparna betraktas också som klass 2-moped och en sån får man köra på cykelbana. Det får man inte med EU-moppen. Den här är varken klass 1 eller klass 2. Den är någonting som inte finns egentligen. Det är en 30-moped enligt den gamla klassningen, men ostrypt. Så i lagens ögon så är den en lätt motorcykel. Men eftersom den varken är registrerad, besiktigad eller skattad så får den inte framföras på svenska vägar. Drygt 20 000 i sjön alltså, eller i förrådet, för det är där den står. Uppemot 10 000 sådana här olagliga mopeder finns det i Sverige idag och många av dem är privatimporterade. Även om en moped är köpt i ett annat EU-land så får man inte köra den i Sverige. En svensk moped måste ha svenskt typintyg, även om de tekniskt är identiska. Tyvärr finns det oseriösa handlare som har importerat och sålt sådana här som EU-moppar. Och de mopparna är helt värdelösa. Det går inte att få dem godkända i Sverige. Glöm det! Ja, det är inte mycket man kan göra. Man kan naturligtvis åka med den om man hålls inom inhägnat område, för att där gäller ju inte bestämmelserna. Annars är det nog tyvärr inga möjligheter med nuvarande lagstiftning. En svensk moped måste ha ett sånt här. Och är det en EU-moppe, då måste du ha sånt här. Det är alltså på papperna det hänger. Men varför måste det vara så? Tillsammans med Länsstyrelsen så har vi skrivit till Näringsdepartementet, gjorde här i våras, där vi påtalade det här och sa att det måste kunna gå att hitta någon lösning, en enkel sådan, så att de som nu har hamnat i den här sitsen, har fått en moped som inte är godkänd då som klass 1-moped, att man skulle kunna få den godkänd.
Vi skrev, om jag kommer ihåg rätt, april-maj någonting. Vi har ännu inte fått något svar. Jag ser inte det här som en trafiksäkerhetsfråga, utan det har mera nu hamnat i en administrativ fråga. Och det är olyckligt. Självklart kommer inte alla de här mopederna att ställas i garage eller förråd, utan de kommer ju användas. Men det kan få tråkiga följder. Ja, till att börja med, om du har en EU-moped och den inte är registrerad, så blir du ju säga bötfälld för detta. Om du kör en, ska säga, en gamla 30-mopeden och den är trimmad, där är ju i stort sett samma sak. Det är ju, då är det en motorcykel du kör, så då krävs det ju körkort och det här med skatt och besiktning och så vidare. Men om man då är tonåring, kan det få några vidare följder då? Det kan det ju få. Man vill väl oftast ha ett körkort så småningom. Och då kan det vara svårare att få sitt körkortstillstånd och få övningsköra. Och skulle det hända en olycka så är det inte säkert att man får ut någonting på försäkringen om man har en falsk moped. Det kan vara värt att tänka på. Hur ska man då undvika att köpa fel om man vill ha en riktig EU-moped? Det är enkelt. Har den registreringsskylt så är det en EU-moped. Har den inte det och den går fortare än 30, ja då ska man dra öronen åt sig. Den är oanvändbar. Nu får man hitta på någonting annat med. Jag funderar på att göra blomsterarrangemang av min. Vad kan märket med stjärnan ha gemensamt med Volvo? Jo, ett envis rykte om att vara gubbilar. Volvo har gjort sitt yttersta för att skrubba bort tråkstämpeln och sent om sidor lyckats. Mercedes försöker sig på samma förvandlingsnummer. Frågan är bara om man ska klara det snabbare och lättare än vad Volvo gjorde. Mercedes har ju en spännande historia av klassiska sportvagnar och inte minst racerframgångar att luta sig mot. Men den här kepsstämpeln har också förenat Mercedes och Volvo i ett visst BMW-komplex. Ärkerivalen BMW har lyckats behålla sitt stadiga grepp om de yngre, köpstarka kunderna. Som väljer ett märke och som sen förhoppningsvis håller fast vid det och kliver i dyrare och dyrare modeller undan för undan. Men Mercedes har nu, precis som Volvo, gett sig fanken på att ge BMW en riktigt rejäl match om just de här livsviktiga kunderna. Att nya Mercan är byggd för att tilltala mer aktiva förare ska märkas framförallt i köregenskaperna. De traditionella limousinartade Mercedes-egenskaperna med lite sävliga och loja men trygga rörelser på vägen är nedtonade. C-klass har samma multilänkbakaxel som förr, men de främre hjulupphängningarna har fått en mer avancerad konstruktion med tre länkar. Komfortmässigt så fungerar chassit strålande. C-klassen flyter fram över ojämnheter på ett sällsynt snyggt sätt och sopar ledigt hem full pott vad gäller fjädring och stötdämpning. Dessutom så har Mercedes nu äntligen slängt ut den här gamla kulmutterstyrningen och ersatt den med en mer exakt kuggstångsstyrning. Och resultatet är föga förvånande en bil som är piggare och lite mer alert att köra än den traditionella Mercan. Så nu har man en bättre styrning och ett ganska påkostat chassi. Det borde väl betyda att undanmanöverprovet mest är en formsak, eller? Tom bil och 70 knyck. Ungefär i den här farten så brukar de vägsäkra bilarna skiljas från de som har ett mindre lyckat chassi. Inga problem för Mercan. Tunga blysäckar och ännu tyngre gubbar i kupén och så drar vi igen. I samma hastighet, fast nu med rejält ansträngda fjädrar och stötdämpare. Inte alla bilar klarar en sån här krismanöver i det läget. Ja, det blir lite slängigt med bakvagnen när man kör med full last. Men då griper antisladdsystemet in och tar ner det hela på en ganska odramatisk nivå. Men lika snyggt som Volvo S60 går inte C-klassen inom konbanan. Nu ska vi se vad Mercedes har gömt under huven på C200. En längsmonterad spis med 4 cylindrar, 2 liter cylindervolym samt kompressor minsann. En drivkälla som gör sitt jobb och som levererar ungefär den effekt som tillverkaren utlovar.
Våra tester visar att effektförlusten mellan motor och drivhjul är 9%, vilket är fullt normalt. Avgasreningen är klart bättre än genomsnittet och får med beröm godkänt. De här bitarna är tyskarna av hävd mycket duktiga på. 1490 kilo bil, 149 hästar på drivhjulen. Det ger inga blixtrande fartresurser, men det räcker rätt bra ändå. Den omvända siffran, från 100 till 0, är desto mer intressant och de låsningsfria bromsarna tar ner farten stabilt och hyfsat effektivt. 39 meter är en meter kortare än vad vi kräver av testbilarna. På känt Mercedes-maner så råder ordning och reda här på förarplats. Det är lättläst och tydligt, det är stort och rejält och dessutom är allting väldigt snyggt och elegant gjort. Och kvalitetsarbetet är väldigt fint in i minsta detalj. Sen har den här bilen en hel räcka med finurliga och genomtänkta finesser. Bland annat en regnsensor som automatiskt slår igång torkarna när rutan blir blöt. Och med den här knappen så kan jag få värmen strömmandes in i kupén trots att motorn är avstängd. Den tar nämligen tillvara på motorns överskottsvärme. Perfekt om jag behöver stänga av motorn en stund vintertid. Färddator är också standard. Men det bästa har jag ändå sparat till sist. En fartspärr. Med den här knappen kan jag nämligen lägga in en hastighetsspärr. Nu ska vi se. Frun ska låna bilen. 60 blir bra tror jag. Jag är nämligen rädd om både henne och bilen. I baksätet finns väl inte lika många prylar att leka med. Men däremot så sitter man bra. Gott om plats för knän och fötter. Och personer upp till 1,80 får dessutom plats med skallen. En klassisk Mercedes-finess är att de bakre nackskydden går att fälla med ett enkelt knapptryck framifrån. Så har man bra bakåtsikt. Det här baksätet är bättre än i Volvo S60, ungefär jämnbra med BMW 3-series. Skuffen är däremot större än på BMW 3-serie, men mindre än på Volvo S60. Mercan har dock samma svaghet som Volvo med ett väldigt litet lasthål, vilket gör att det är omöjligt att få in skrymmande grejer, som till exempel en barnvagn. Snittförbrukningen är väl sådär, men det går att köra C200 betydligt snålare än så här. På långturer drar den sällan över 0,85. Reservdelspriserna ser väl skapliga ut medan servicen är mer kostsam. Traditionen säger att Mercedes andrahandsvärde är högt. Ja visst, procentuellt sett, men i kronor räknat är dyra bilar en usel affär. Säkerhet är ett område där Mercedes-Benz besitter spetskompetens. C-klassen är robust byggd och i stort sett allt som finns av säkerhetshöjande utrustning är standard. En stjärna i kanten för det. Nya C-klassen är på många vis en bil som imponerar. Den går tyst, bekvämt och följsamt på vägen. Den har säkerhet i toppklass, avgasreningen fungerar föredömligt och kvalitetskänslan är genomgående hög. Men allt det där borde egentligen vara självklarheter. För Mercedes tar så svettigt betalt för bilen att man naturligtvis också ska kräva att få något utöver det vanliga för alla dessa surt förvärvade slantar. Dessutom så finns det ju vassa konkurrenter. Om vi nu gör en jämförelse mellan de tre bästa bilarna i den här kompakta lyxbilsklassen så tycker jag nog ändå att Mercan är den mest förfinade, genomtänkta och mogna bilen. Men det där sista med mogenheten är inte enbart menat som ett positivt omdöme. För jag tror att många av C-klassens tilltänkta köpare hade hoppats på och förväntat sig en bil som kunde bjuda på en lite mer rolig, spännande och intensiv körupplevelse. Mest körglädje för pengarna, det får man om man väljer BMW:n. Det här är en bil med en suverän mekanik och ett chassi som förenar hyfsad komfort med synnerligen stringenta köregenskaper. Det här är förarens val. Två mycket kompetenta och bra bilar alltså. Men ser man till helheten så rår de ändå inte på Volvo S60. En bil som visserligen har en sämre styrning och ett betydligt taffligare detaljarbete. Men sen är den inte sämre på någonting. Den är lika tyst, lika säker, lika bekväm. Och det till ett pris som får de andra två bilarna att hamna i skamvrån. Men det är som det brukar. Mercedes bygger inga billiga bilar i något avseende. Nya C-klassen kommer säkert hitta sina köpare, men jag är inte alldeles säker på att det blir i den där ungdomliga målgruppen som Mercedes hade hoppats på.
Ganska bra betyg får nya Mercan med 3 fyror och 1 5. Men för högt nypris och dyra reservdelar sänker ekonomibetyget. 19 rattar ger en bronsplats i toppligan där Volvo S60 behåller ledningen tätt följd av BMW 3-serie före Mercedes C-klass. Frågan på webben i veckan löd så här. Ska vi ha privatfinansierade vägar i Sverige? Och det anmärkningsvärda är att frågan den här gången lockade otroliga 18 122 röstande och att nästan alla svarat nej. 94% närmare bestämt. Ingen manipulation har skett av hemsidan, snarare en medveten mobilisering av nej-sägare. Ja, det är bra. Fortsätt att gå in på hemsidan och låt er röst höras. Hur blir nu den nya frågan? Ja, efter dagens avslöjande om de enorma skillnaderna i premier i bilförsäkringar så är frågan ganska given, eller hur? Vi frågar så här. Kan du tänka dig att byta försäkringsbolag? Du hittar oss på www.svt.se, sen klickar du dig fram till Trafikmagasinet. Mm. Vi slutar idag med att bjuda på några av de riktiga godbitarna på bilmässan i Paris. Håll till godo. Och vi ses igen om 2 veckor. Testbilen den gången är lilla Opel Corsa som vuxit till sig rejält. Hej då. Hej då.